Okej, till exempel, Vad hette han då? Avgörbarhetsproblemet. Det kan bero på att det finns vissa resonemangsmodeller som man kan använda och att alla axionom inte går att härledas till matematiska former. Visserligen kan man använda vissa axionom för att bevisa andra kombinations... Kombotorik är det ord som jag har lärt mig då till exempel. Ja, det är ett avgörbarhetsproblem för matematiken. Matematiken tar även aldrig slut. Så det kan man hålla på med hur länge som helst. Vad räknar man ut för problem? Vad är lösningen på det avgörbarhetsproblematiken man har? Till exempel, om jag har ett barn, då kan man veta att jag är föräldern till barnet. Det är logik. Det är sånt som vi vetenskapsmän håller på med. Är det sant? Är det här mitt barn? Är jag pappa? Och då den logiska slutledningen är då att vi är släkt. Men sannolikheten att det är min unge, eftersom jag kunnat på bilden, för det är ju 100% sannolikt, eftersom jag låst in i källaren och inte träffat någon annan.